Hörrni, vi kör igång direkt. Så att jag presenterar vår dagens talare, inte nästa talare utan dagens talare, Johan Eriksson, som är nordisk chef för Googles nystartade konsultverksamhet. Välkommen! Jag klarar mig utan dig. Ja, den här funkar jättebra. Välkomna som sagt. Har varit på Google ett år för er som inte har träffat mig. Kommer innan dess från POG som är hyfsat välkänt också i branschen, och innan dess från digitala innehållssidan. Och kom till Google för att starta upp en nordisk organisation parallellt med våra fyra landsorganisationer, som ska ta ett steg tillbaka och titta mer övergripande kommunikationsstrategiskt än enbart sök eller enbart YouTube eller enbart Maps eller vad det nu kan vara för någonting. Så att det är det. Superkul att ni kunde komma. Idag, jag tror vi har bokat till 10:30-ish. Vi kommer avrunda så att säga lite innan dess, därför att jag läste en sån undersökning med ett utbildningsföretag att de hade jämfört betygen på de som slutade 10 minuter innan jämfört med 10 minuter efter, och det skilde så här insane 40% eller någonting. Så att ja, man ska ju lära sig lite från data också, så att vi slutar i alla fall 10 minuter innan. Så vet ni det, hinner ni med ett samtal innan. Och det vi kommer att prata om idag, det är egentligen vad ni, för er som har varit fram och nosat lite, vad ni ser här, men det är ekosystem för kommunikation som svarar upp mot vilken utmaning egentligen annonsören har som helst. Man designar dem på olika sätt och utifrån annonsörsutmaningen. Så det kommer vi prata om, väldigt hands-on, det heter Klara, färdiga, gå. Tanken med det är just det här att det ska vara klara, färdiga, gå här och nu. Så att det kommer inte bli något så här opportunistiskt att internet är stort och liksom digitalt är bra, utan jag tror att det har vi pratat om nu. Det har ni koll på liksom. Utan nu blir det mer hands-on. Och som Anders sa innan, det här är en dialog. Google jobbar med sina produkter också med den här typen av verksamhet i konstant beta-mode, som vi säger. Ingenting är någonsin klart, utan vi utvecklar det hela tiden. Det kommer aldrig vara klart, kommer aldrig vara perfekt. Någonting i världen, inklusive det här. Så att därför är det så viktigt att ni kommer upp efteråt och antingen säger: Johan, var du en drack eller rökte i morse, så var det uppenbarligen fel sak. Eller liksom, det här verkar intressant, kan vi titta på den här industrin som är viktig för mig? Och så gör vi det. Och vi ska titta på exakt hur ni kan gå tillväga för att göra det. Så att det är egentligen vad vi kommer att titta på idag. Så vi kör igång, går rakt på sak. Så det här är, vad ni ser här är egentligen den utgångspunkt som vi tar i allt vi gör på Google nu mer mångt och mycket, när det gäller hur kopplar vi ihop våra olika produkter med andra medier och med Facebook och med liksom hela rubbet egentligen. Och det är det som vi tittar på, det här vi kommer gå igenom idag. Och innan vi går igenom det, jag ska säga också att vi mejlar givetvis ut allt som ni ser här till alla i rummet efteråt, så ni får det. Varje byrå kommer också få en sån där fin liten poster. Vi har mindre svart ram än många reklambyråer, men det är ändå en svart ram. Så att ni vet att ni har det med er. Så att vi dyker in, och vi kommer exemplifiera här. Innan dess, två korta saker. Som att internet är stort, det vet ni om, och det agerar många på. Men det är två korta saker som är värda att alltid upprepas. Det första, det är det här begreppet always on, som jag vet, alltså det, ni hör det oftare än vad ni hör hej förmodligen när ni träffar oss, men det är så fundamentalt för oss. Och jag kommer inte visa någonting mer än den här bilden på den. Ni kan se vilket varumärke i mitten där, och vi har en kille som jobbar frenetiskt på att få konsekvent ljud också, men ni kan sätta vilket varumärke som helst i mitten där, och anledningen till varför det är bra att jobba always on, det är ju per definition att varje given tidpunkt så finns det människor under året som är positivt inställda till det varumärke vi jobbar med. De kanske har köpt det förut och var nöjda, eller de kanske har en kompis som tyckte om det och berättat om det. Så det är den gröna cirkeln. Den blåa cirkeln, det är de som är, jag har inte bestämt mig, jag vet inte, jag har ingen åsikt, jag bryr mig inte, knappt. Och sen röda cirkeln, nu är den väldigt liten, den ska vara större, men det är de som helt enkelt inte är i kategorin. Jag är inte 18, så jag kommer nog inte köpa en bil. Eller som helt enkelt inte tycker om varumärket av en anledning eller andra. De som inte tycker om ett varumärke i Norden,
Jag har inte sett någon industri än så länge där det varit mer än 9%, men de finns där också. Så att vår princip då med varför vi tror waste on och att hela tiden jobba med att segmentera utifrån receptivitet, det vill säga de som här och nu vill lyssna. För jag kan vara i målgruppen att jag ska köpa en sak, men sen så slår sig min äldsta son och då är jag inte i målgruppen, för då behöver jag ta hand om det. Med all respekt liksom, för briljant kommunikation. Men det finns människor hela tiden som är i målgruppen som tycker om det här. Och sen så finns det de hela tiden som inte gör det. Och varför vi då tror att det är rätt att hämta hem inkomster under ett år som annonsör från att vara always on istället för att begränsa sig till en kampanjperiod. Det är för att om man begränsar sig till enbart en kampanjperiod så behöver man gå längre ut från mitten. Det blir per definition sämre return on investment. Så att det är liksom bara den mest fundamentala matematiska anledningen till varför vi tror så stenhårt på att börja med always on, se hur långt man når, se hur mycket utav målen man når upp till, och sen kan man lägga på alla kampanjsläggor i världen och några till utefter vad som behövs. Så det här är en av våra startpunkter. Den andra startpunkten, det är bara att vara extremt utmanande mot annonsörerna. Jag har som sagt, innan jag kom till Google var jag på PG många år, ansvarig för marknadsföringen där, och man vet ju själv att ibland så tog man sig inte tiden fullt ut på ett varumärke eller ett annat att avgränsa målen så mycket som man borde ha gjort. Och där tror jag att vi i alla fall går ut och ni går ut och är stenhårda med annonsörerna och utmanar dem och väljer bort och väljer bort och väljer bort och väljer bort. Och sen när de har ont i magen så väljer de bort en gång till. Och då är förmodligen lite närmare någonting som vi kan jobba med. Och det är det typiska mål, men jag tror att vad som är viktigt när man går in och designar det här typen av ekosystem som vi ska prata om idag, så är det egentligen två saker när det gäller målsättningen. Det ena, det är hur många personer är det frågan om att vi behöver prata med för att nå våra mål. Så att antal, inte någon procenträckvidd och sådana saker, utan antal människor. Och det andra där, är det, pratar vi om nya kunder eller pratar vi om att jobba med existerande kunder? Att känna till de två faktorerna kan hjälpa en oerhört mycket när man går in och tittar på ekosystem den här typen. Och en del av, eller det mesta av det här är sånt som ni intuitivt säkert förstår liksom, men vårt försök här är att dra ihop det lite grann och prata mer än bara Google. Så att först vara tydlig på antal, och det är oftast färre än vad man tror. Jag menar, det går över industrier. Tar vi bilindustrin, det säljs 300 000 nya bilar i Sverige varje år. Har man en 10% marknadsandel så behöver man alltså hitta, konvertera 30 000 människor för att behålla nuvarande marknadsandel. 30 000 människor, hur många miljoner impressions behöver vi för att konvertera 30 000 människor om vi har bra kvalitet på dem? Så att det är oftast väldigt få människor, och sen är existerande eller nya kunder, att vara klar över det. Vi kommer titta på exempel så att säga, från två olika industrier på hur det kan se ut. Så, om vi börjar med bankbranschen, titta på den bara för att exemplifiera med någonting. Så vi har gjort sådana här ekosystem för i princip alla stora industrier, så det kan ni komma och prata med oss om efteråt. Vi börjar med att titta på bankbranschen. Och vi antar att det här är, och nu säger jag nästan som de säger de här Bullen-filmerna, om ni kommer ihåg dem, att det är inte företaget i filmen som har något med att göra med exemplet. Men det är bara roligare att ta ett företag, för annars blir det så svårt att relatera till. Så jag har tagit SBAB som en bank. Och SBAB är en rätt stor bank, och som så många andra banker så har de, alla storbanker har i princip samma affärsutmaning, och det är att de har hyfsat många kunder redan, så de kan i princip uppnå sina affärsmål de närmsta 10 åren bara på att driva trade across inom sin portfölj. Det vill säga att jobba med existerande kunder är någonting som banker kan komma väldigt långt med, om de gör det bra, givetvis. Så att låt oss anta att på frågan är det nya eller existerande kunder SBAB ska jobba med, låt oss anta att det är existerande kunder. Att man vill få de som har den ena produkten att också skaffa den andra produkten och vice versa. Då blir ju steget för SBAB ett sånt här ekosystem. Det blir den här blåa stapeln. Och det syns ju jättetydligt här att det står remarketing data där. Ni kommer få de här som sagt efteråt. Men det står remarketing data. Och det står remarketing data, men det är egentligen data överhuvudtaget, att det är sunt att utgå från vilken data har vi redan. Så att SBAB kan i princip veta till väldigt stor utsträckning om en person
online är en existerande kund eller en icke-existerande kund. Och då kan, om man då säger att ja, men vår lägst hängande frukt, det är de som redan uppenbarligen är positiva till oss, annars skulle de inte vara kunder, eller de är åtminstone inte negativa till oss. Och de hittar vi överallt på nätet, och det är rätt många människor. Och så att börjar man säga att de identifierar vi. Och sen steg två i det här, det blir att gå in i egentligen den här kolumnen. Okej, de är existerande kunder och vi vill driva trade across. Men det är också viktigt att vi pratar med dem när de är receptiva. Så att det här är, det står find, men det skulle lika gärna kunna stå receptivitetsdammsugare eller någonting annat coolt svenskt uttryck som är på tapeten just nu. Och det här går ut på att man hela tiden har valbar media. Det kan vara egen deras egen media, det kan vara annan valbar media. Men all media platsar i den här kolumnen som egentligen lever upp till två kriterier. Ett, man kan välja bort den om man är inte intresserad. Och två, om man väljer bort den så betalar inte annonsören någonting. För då blir det långsiktigt hållbart att dammsuga året om. Lite så. Så att vi kommer gå igenom exempel för exempel vad det är för någonting och hur det funkar. Men så steg ett, existerande kunder, coolt, vi vet vilka det är. Då går vi in och så försöker vi hitta dem av de existerande kunderna som är receptiva. Så att hojta om ni tycker att jag går alldeles för långsamt fram. Men det blir liksom nästa steg. Så att till exempel då, deras egna assets. Okej, om vi vill att de som sparar i SBAB också ska börja ta bolån. Då är det bra givetvis att se till att de egna assets promotar bolån mot sparkunderna och vice versa. Liksom. Så det är steg ett och den är uppenbar. När det gäller Google Sök, här platsar den av våra olika produkter in i ekosystemet. Det vill säga när folk söker på bolån, då är de nog receptiva för kommunikation om bolån. Det är en vild gissning, men jag tror att den stämmer i många fall. Och den platsar då därför att man betalar inte som annonsör om de inte aktivt väljer mig. Så den passar in där. När det gäller sök generellt sett så ska jag göra en liten avstickare här och sen komma tillbaka till ekosystemet. Men när det gäller sök generellt sett så det vi ser nu mycket det är att sök leder väldigt ofta till hyfsat homogena platser. Det är oftast en text som är rätt lång ofta och bilder och så vidare och så vidare. Och här tror vi och här ser vi också ett tydligt intåg av online video som länkning till sök. Det vill säga att man försöker berätta någonting eller svara på en fråga med hjälp av video. Så att vi när jag träffar alla stora annonsörer så pratar jag mycket om det här att titta på vilka de största frågorna som ställs om din kategori och vilka av dem lämpar sig att svara på med video. Öppettider? Nej, då är det nog snabbare att bara ge öppettiderna. Men vad folk ska tänka på när det gäller bolån, ja, då är det nog bättre att svara med en video, inte med text och bild. Jag menar, vi har ändå sett det video sedan vi skapades. Text och bild har bara funnits med några tusen år liksom. Så att vi är inte lika vana vid det. Så att vi ska titta på tre exempel på när jag tycker folk försöker svara på saker med hjälp av video. Den första, den kommer ni tycka är helt briljant och inte alls tacky. Your brain senses movement by getting signals from your inner ear, eyes, muscles and joints. When these signals don't match, it can make you feel nauseous and dizzy or cause a headache or sweating. Ja, och jag menar, vi ska inte titta på den. Hon är briljant liksom. Vilken George Clooney tänkte jag säga. Men det de har gjort här bra det är att de svarar på en fråga som är jätterelevant för de som är intresserade av det här. Det de har gjort dåligt det är att det är extremt förväntat. Jag menar, om man håller för ögonen och så tänker man så här, hur kommer en video från ett läkemedelsbolag att se ut? Jag menar, alla här kommer gissa rätt. Att det är så här den kommer se ut. Och det brukar jag göra som ett test för mig själv även i mitt tidigare liv. Att om när jag ska titta på en bit creative, om jag kan gissa rakt av innan hur den kommer se ut, då är inte det jättebra. Därför att då kommer inte den kanske att bryta igenom så mycket som den borde göra. Så att gissa innan, be era kunder gissa och rita upp det och sen så ser vi om de gissar rätt så kan vi göra om det då. Här är några att Bank of America har tagit det lite längre. De har åtminstone animerat det. How to set a budget and stick to it. Nowadays, I know, it is not easy keeping your hard-earned cash in your wallet. Even when you're trying to be responsible, right? I mean, we've all got a variety of
need to have expenses like a mortgage, car repairs and... Ja, och här har de tagit liksom ett steg längre. Men det är roligare att kanske först få en 2 minuter som förklarar om vad är essensen av att skapa en budget, om det är det man söker på och intresserar av, än att få liksom den här 2-sidorsartikeln som säger steg 1, gör så här och sen och så vidare. Utan först ser den här 2 minuten och sen tar del av artikeln. Så att det är någonting som vi tror mycket på. Sen nummer 3, den har ju säkert några av er redan sett. Den är bara en minut och jag älskar den så mycket så att jag tycker den är värd att ses igen. Ja, förresten, jag ska säga också, allt det spelas in och kommer läggas ut på YouTube sen. Så att ni vet om det. Så att, och innan ni liksom gör något stunt på scen så har jag åtminstone sagt det. Let's face it, peeling garlic is a pain in the ass. Gets under your fingernails, it takes forever to pull the cloves apart. I'm going to show you how to peel garlic in less than 10 seconds. First, take a head of garlic. You head it with the heel of your hand to open up the cloves. Grab 2 bowls. Put the garlic into the bowl. Invert the lid over the top. And then shake the dickens out of it. And voila, all of your garlic is peeled. For more tips and recipes, go to sauveur.com. Han är briljant av flera anledningar. Och några av de anledningarna tror jag är bra att ta med sig härifrån när man sparrar med annonsörer. Den första anledningen, det är därför att han delar industry secrets. Han delar saker som, ja, jag visste inte om det innan jag såg den första gången. Utan jag har ju suttit där med kniven liksom och naglarna. Och så det är det första han gör. Jag tror att alla branscher, inklusive bankbranschen som exempel här, har mycket industry secrets att dela. Att om man bara visste hur man skulle göra saker lite smartare, då skulle man göra det. Och när jag var på PG körde vi en sån global studie för att se vilka känslor som drev purchase intent mest. Och att känna sig smart är ju vedertaget, men den kom upp som nummer 1 också även där. Att känner du dig smart, då det driver purchase intent gentemot den produkten som avsänder den väldigt mycket. Så att det gör en jättebra. Han delar en industry secret och det tror jag att vi kan titta på alla branscher och lista de 10 största industry secrets. På vilket sätt kan vi få ut dem? Det kommer gynna avsändaren av det meddelandet. Det andra han gör, det är att han är en rätt unik karaktär. Det är någonting med honom som gör att man är lite så här, han fastnar. Han är inte som kanske hon, den första kvinnan, som jag redan har glömt hon såg ut. Utan han fastnar. Och det tror jag är viktigt också när man producerar för online-video för att, så att säga, svara på frågor. Att man hittar människor som fastnar. Så att SBAB skulle kunna köra SBAB Scott Talent till exempel, internt. Dra ut ett mejl med den största frågan folk har om bolån. Vi alla spelar in med sin mobiltelefon ett kort klipp och skicka in det här. Och så har vi den kreativa byrån som väljer ut de som faktiskt has talent. De får sedan videosvara på de 20 största frågorna i kategorin. Dra ut dem som svar när folk sitter och frenetiskt söker på dem. Och voilà, så har vi redan en mycket bättre position när det gäller den här receptivitetsdammsugaren. Eller så kan man göra som O2, som de heter på svenska, teleoperatören i UK. Hi, I'm David and I'm just one of the hundreds of O2 gurus from all over the UK. And we're here to help everyone make the most of their technology and gadgets. You can find us in O2 shops. Ja, de är spännande, men de är uppe i typ 1200 videos som svarar på människors frågor om telekom liksom vid det här laget. Jag tror de har 1156 videos, vilket är, det är mycket liksom. Det är mer än vad de flesta av de annonsörer vi jobbar med har. Det är jättebra. De försöker verkligen ta en stake i att vi är alltid de som svarar vilken fråga du än har. Jag tror inte man behöver ta det så långt för att bara ta de 10 största frågorna per kategori så kommer man en bit på väg. Men tillbaks till ekosystemet. Så att helt enkelt, vi var inne på att hitta de som bland de existerande kunderna som är receptiva för att prata bolån, till exempel i det här fallet. Så det kan vi göra via Google-sök. Nu hoppar jag över YouTube-sök, men det är samma princip. Sen så kan vi också göra det då via TrueView. Och vid det här laget tror jag att alla här inne känner till TrueView. Klicka bort efter 5 sekunder om du vill. Man betalar inte förrän efter 30 sekunder. Så däremellan så har man ett bra
spann som är gratis, men det briljanta med formatet tycker jag är att det fungerar som en receptivitetsskanner. Just det här att man hela tiden kan hitta de som är intresserade. Det viktiga här dock, och det kommer jag lägga lite tid på, det är att hur man använder formatet, hur man producerar för formatet. Därför att om vi tar traditionell tv som är bakåtlutat, då är det ju hela det här att man ska få in dem och sen så i slutet ser man någon form av payoff eller claim och berättar att, oh by the way, det var det här varumärket. Och då blir det så här, ja, ah, var det det? Oh, top of mind, shit, nu går jag in och handlar. Men det här är ju ett framåtlutat medium och i steg ett, när man vill hitta den målgruppen som är intresserade, då får man nästan vända på kakan och så får man säga så här, vi vill inte pröjsa för att visa en naken Lionel Messi för 17-åringar för att sälja bilar. Liksom. Det tycker vi är en dålig investering. Fair. Utan vi vill hitta de som faktiskt är intresserade av produkten. Och då får man vara tydlig med i den segmenterande annonsen på TrueView vad det handlar om. Så har man en produkt som riktar sig mot småbarnsfamiljer, ja, men då kanske man börjar med att i videon de första 5 sekunderna säga, hej, är du nybliven förälder eller väntar barn? Och jag menar, det tycker man så här, shit, det var tråkigt menande. Absolut. Men det kommer också göra att alla 17-åriga gamers klickar bort fortare än du inne säger någonting. Så att då hittar man de som är inne i nesting phase, de som liksom jobbar, har små barn, ja, men de kan vara intresserade att titta vidare om de där och då är receptiva. Och det är liksom essensen av det här. Så att vi brukar nästan prata om att om 2 steg, och det ser vi att fler och fler annonsörer börjar jobba med. Steg 1, hitta rätt personer. Steg 2, berätta någonting fantastiskt för de här personerna. Och vi har flera exempel på sådana som har börjat gjort det. Nu är det så att bilden är lite dålig här, men den har ett hjärta, den har ett hjärta, den har ett hjärta. Och sen, det vill säga att de är receptiva och då pratar vi med dem. Så då har vi exempel från flera olika industrier då man kanske på den första videon som har varit tydlig med att det här är vad det handlar om haft en view-through rate, alltså en procent som har tittat på den på mellan 10-15%. Och sen har man visat videos spara mot dem som kanske har varit 6 minuter där brand managern står och berättar om sin nya produkt eller den tekniska chefen står och förklarar det här är vad det handlar om och fått en view-through rate på 50-60% i jättemånga fall när man har gjort den biten. Så att man har segmenterat en lite tråkigare men ändå liksom tydlig annons och sen visat någonting fantastiskt för dem. Och det ser vi att de som har kommit långt när det gäller YouTube, de kör alltid den vänster-höger, tänkte jag säga nu. Jag tycker om kampsport, men jag menar, ni förstår. Man jobbar med vänstern, hittar dem och sen, men man börjar inte med den, för det får man betala för. Liksom. Det kostar ju pengar. Så att det är bra att hålla i åtanke. Och sen TrueView kan ju också tas ut som numera vad vi kallar engagement ad. Det vill säga även inom banner, display-annonsering, gå bort från pay per impression och gå in för att betala för när det faktiskt händer någonting. Så som sagt, all media där du, ja, man kan förenkla och säga det, all media som inte är pay per impression platsar i den kolumnen. Och det är ju mer och mer media. Och det ska jag säga då på sista där också att här kan ni stoppa in vilken icke-Google-media som helst som lever upp till de kriterierna. Och vi önskar ju att alla medieägare ska röra sig mot det hållet och införa den typen av format. Vi har inte sett jättemycket sånt än. Vi har sett lite exempel. Jag menar, VGTV har ju börjat med att man kan välja bort videorna. Och det tycker jag är fantastiskt. Sen får annonsören ändå betala även om man väljer bort. Men jag menar, det är ett steg i rätt riktning tycker jag. Så att uppmuntra gärna medieägare att ha den typen av format så att ni kan använda dem för att hitta rätt personer. Så det här blir liksom tanken med det här ekosystemet nu innan vi går vidare, det är att det ska bli en motor som ligger och puttrar hela året för den utmaning som annonsören har. Och sen här borta har vi gaspedalen, men den är ni experter på så den behöver inte jag prata om. Liksom. Utan okej, okay, nu behöver vi ha lite mer tryck. Ja, men då får vi gå på med icke-valbar media och köra på. Liksom. Men det är den biten litar jag jättemycket på att alla fixar och tänker på. Om vi går vidare. Okej, okay. Nu har vi hittat de här personerna som säger dels jag är kund hos SBAB och dels jag är dessutom att just här och nu intresserad av att höra på bolånstankar liksom, och idéer och förslag. Okej, okay. Då blir ju steget att engagera sig i de människorna. Och här
när vi är ute och träffar annonsörer så pratar vi mycket om och sparrar kring att berätta vad man faktiskt handlar om som varumärke. Jag menar, om jag ska träffa en vd så brukar jag försöka att höra av mig en vecka innan åtminstone och säga så här: hej, kan inte du bara ta din mobil och spela in en minut där du berättar om varför ni driver en bank eller varför ni bygger bilar eller varför ni säljer telefonabonnemang och skicka den till mig så är jag bättre förberedd. Jag menar, jag tror inte att, eller från reaktionen är de nog inte vana att få den frågan, så kan man säga. För att det är många som kämpar rätt hårt med att göra det. Och ja, vi har faktiskt en som har lyckats som gjorde ett superbra jobb, men det är många som kämpar med det. Och då har det var det är liksom, men då har vi också hittat första utmaningen till att få ett jättebra ekosystem på plats. Det är att veta, okej, när vi väl får chansen, vad ska vi då säga? Vilka ska vi då vara och vad ska vi då stå för? Så att i och med att världen förändras snabbare och snabbare och snabbare och snabbare och vi är begränsade människor så kommer vi behöva vänner och vi kommer behöva företag som vi kan lita på och som hjälper oss med våra val. Och därför är det ännu viktigare att vara så tydligt kristallklar över att det här står vi för. Så att det inte blir det här som ofta är fallet när man kanske träffar företag nu, i och med att vi köper det exemplet inom finansbranschen, man säger hej, vad står ni för? Omtanke, service, kvalitet, kundvård och så vidare och så vidare. Och listan blir väldigt lång. Och det är liksom about-sektionen på deras hemsida, max, så integrerad är den i företaget. Och här behöver vi sparra och tvinga dem att kanske välja en sak och vara mer liksom avgränsade och tydliga. För att sen när de får chansen, när vi har hittat de här människorna faktiskt vi vill prata med, kunna visa dem att det här är vi. Det här är vad vi står för. Så jag tittar på ett exempel på något som jag tycker har gjort är briljant. Och sen berätta vad vi tror att man kan göra utan att göra det så här avancerat. You've probably seen one of these, a Lego brick. But have you ever wondered how it all started and why it's called Lego? Actually, the name is much older than this plastic brick. Are you curious? Let me tell you how it all began. Many years ago, there was a skilled and hard-working carpenter named Ole Kirk Christensen. Ole was a respected carpenter with his own company, but times were hard. Det här det är en film som Lego gjorde för sitt 80-årsjubileum. Jag tycker den är fantastisk. Jag har sett den två gånger. Den är 17 minuter någonting lång och har, jag vet inte hur många miljoner views, men många miljoner. Det är ju mycket liksom, och då kan man säga att ja, det är Lego liksom och sådär. Jo, men det kan vara egentligen vilket företag som helst som säger att nu har vi lagt tillräckligt mycket självrannsakan på att säga det här är vad vi står för, det här grynet, och det är det som kommer strömma igenom allting. Och då säger ni att nej, men det är ingen nyhet. Nej, det är ingen nyhet. Men jag tror att vi har ett jätteansvar i branschen gentemot annonsörerna att vara stentuffa med dem och säga att dude, ni skjuter för brett liksom. Eller vi behöver först få på plats vad ni står för. För att ha ett företag inte koll på vad de står för, då kan kommunikationen bli max bra. Den kan aldrig bli jättebra liksom. För den kommer bli inkonsekvent. Jag tror vi har sett exempel på det från många olika håll, bland annat handeln. Fast jag ska inte prata om mina hackkycklingar. Det tror jag är jätteviktigt. Här är ett annat exempel på några som har gjort det enklare utan att lägga så mycket pengar på produktion. Två minuter. Hur många känner till Origins från Estée Lauder? Ja. Alla män, inga kvinnor. Thank you.
det liksom ett sätt för dem att bara berätta deras historia. Man kan tycka vad man vill om filmen. Liksom. Men det att de försöker säga att det här är vad vi handlar om. Så när de får chansen, när vi är i ekosystemet och folk säger liksom att jag är kund och är intresserad, ja, men då går de in och så får de chansen att berätta att det här är vad vi står för. Man etablerar en djupare kontakt. Jag menar, efter att jag har sett Lego-filmen, kolla på den, jag rekommenderar det. Sök YouTube The Lego Story om ni inte har gjort det. Men efter att jag har sett Lego-filmen, då blir det så här, nästa gång jag går in i en leksaksaffär, så finns det en kopia som heter Bego som kostar 20% mindre. Då köper jag ändå Lego. För jag menar, han Billund, han hade det tufft liksom, men han har kämpat igenom och stått för det här. Så att det är ju syftet ändå med all varumärkesbyggande, att det ska minska priskänsligheten. Så att det är ju bra när det lyckas. Så att har man en sån, nu hittar jag ingen sån för SBAB, så att jag kunde inte stoppa in någon. Men har man en sån som berättar vad det står för, då är det läge att vara tidigt ute med den för att etablera den här. Att det är ingen bullshit, vi förstår. Och vi ser också antalet varför-frågor öka mycket i samhället. Och något yngre generationen är lite mer intresserade än tidigare generationer. Varför liksom? Ja, därför. Okej, men då har vi rätt ut det liksom, då kan vi gå vidare. Så att sen efter det här så kan man sen göra två saker. Förlåt, jag ska nämna det också. Kopplingen då. Hur kopplar vi det här? Jo, men vi kopplar det direkt och vi kopplar det indirekt. Dels direkt genom att om jag har sökt på någonting och jag har sett en kort video om bolån och läst någonting, ja, men då kan det finnas en länk liksom. Bolånsskolan eller det här, och där de berättar att det här är varför vi gör det vi gör inom bolån. Så det är en direkt koppling, man kopplar direkt. Men det kan ju också kopplas då indirekt. Jag kanske gick till deras hemsida och såg en video om bolån, och sen nästa gång jag går in på YouTube, då kommer historien om varför SBAB jobbar med bolån, till exempel. Indirekt koppling. Så att direkt och indirekt, att ha båda på plats är bra, för då ökar chansen att någonting funkar. Sen så vill vi alltid ge människor två stycken val och inte gissa liksom vad de vill göra, utan låta dem välja. Antingen gå närmare köp eller köpa om produkten säljs online, men det kan ju också vara boka tid för rådgivning, det kan vara ladda ner en app, det kan vara någon approximation för köp. Så det ska de alltid kunna ha som val. Eller engagera sig mer i varumärket. Båda är ju positivt för annonsören. För antingen får de sälja någonting, eller så får de någonting som kanske blir försäljning i framtiden, eller som minskar priskänsligheten. Alltså någonting engagerande. Så att de två valen vill vi alltid ge människor. Liksom. Och det vet vi också, det sett mycket från hur det här med buy it now har fungerat i UK. Att när man ger mer än ett val så är det högre procent av människor som väljer. Folk gillar inte den här my way or the highway-mentaliteten. Så därför brukar vi bland annat säga att i alla YouTube-filmer är det bra att ha. Nu kan du gå in och köpa eller faktiskt boka tid eller läsa mer. Och här är nästa film. Här kan du klicka för att se på den. Bara en sån sund sak att ha på plats. Och då kan man ställa sig frågan. Okej, vi förstår den här liksom, att det ska handla om varumärket. Vad ska man stoppa in här för någonting? Och svaret på den frågan är återigen. Det är inte upp till oss. Det är inte vi som ska bestämma det. Utan det ska människor få bestämma som är SBABs existerande kunder och som är receptiva för att prata bolån. De får bestämma det. Då blir det bäst. Så här ska vi chansa och stoppa in olika saker som vi tror makes sense och döda det väldigt fort om det inte fungerar och byta ut mot annat content. Så att den princip vi brukar ha är att alltid då ha parallella videos och så varje till exempel månad så dödar man den som funkar sämst och stoppar in någonting annat. Och vår uppmaning här är egentligen att tänka som den här gamla ad-mannen sa. Jag vet inte, jag har glömt vad han heter, men people don't like ads, people like content and sometimes that content is an ad. Och det stämmer väldigt bra när det gäller ekosystem. Att vi stoppar in vad de tycker om. Tittar vi på online-video globalt så hälften av all online-video som ses, som faktiskt tittas på, är videobloggar. Då en person pratar in i kameran. Hur många av alla kunder har en videoblogg som en annons, kan man då ställa sig frågan. Bör de ha det, bör de inte ha det och så vidare. Så att videobloggar är ett alternativ. Vi har också när människor kör en produktdemo, vi har besök på liksom företaget, visa från insidan, behind the scenes. Vi har ett företag som har börjat använda samma videos ut mot konsument som de använder för att fire up deras säljstyrka.
Det är ofta det här att om man har en säljstyrka så har man en längre video på kanske 3-4 minuter som har lite tuffare musik än tv-copyn och som berättar vad produkten handlar om lite mer på djupet. Den har de börjat kört ut mot människor och det funkar superbra för dem. Den är 4 minuter eller någonting sånt. Så att här ska vi liksom inte gissa vad som fungerar. Vi lägger ut det. Och vi behöver inte ens testa det innan. Vi lägger ut det och sen är vi bara snabba med att döda det. Och det här kommer in liksom testmentaliteten när det gäller digitalt. Och jag brukar dra det exemplet när det gäller elektro-retail och skillnaden i mentalitet beroende på var man kommer ifrån. När jag träffade en stor elektro-retailer här i Norden, en gigantisk sån, jag frågade hur känns det med innovationsstrategin? Och så sa de, nej, men det känns jättebra, vår plattform kommer här nya om 7 månader, kommer lösa jättemycket och bla bla bla. Det känns jättebra, det kommer bli super. Sen pratade jag med Pixmania på Champs-Élysées som ju är väldigt native när det gäller det här. Frågade, hur känns det med innovationsstrategin? Och de bara, nej, men det känns inte jättebra. Men vi får inte ut allt utav det här liksom. Vi kör ett nytt test varje timme, 24 timmar om dygnet, 365 dagar om året. Dödar efter en vecka om det inte fungerar. Men det är någonting som känns att vi är liksom inte tillräckligt på bollen. Och då liksom skillnaden i mentalitet mellan olika typer av företag blir så väldigt uppenbar när de sen båda två säljer kameror och liknande saker. Så att där tror jag att vi behöver bara se till att inte säga så här, vi kommer aldrig kunna konkurrera med Amazon när det gäller hastighet på test. Nej, men det behöver vi inte göra. För att vi har många andra konkurrenter som inte testar någonting knappt. Så att börja med att åtminstone då när det gäller kommunikation ha inte mer än två saker parallellt och hela tiden döda den som funkar sämst. Då har man dels ett självförbättrande system och man har ingen risk för wear-out-effekter på creatives, vilket också är bra. För de kommer då per definition gå ner och då försvinner de. Så att det här är någonting vi uppmanar annonsörer att göra. Och vi ska titta på ett exempel. Den här är en minut tror jag bara. En bra exempel. For every dream, a nightmare. For every perfect plan, a mountain of unknowns. For every win, someone who loses it. For every injury, there's a comeback. For every battle, a celebration. For every trick you can't believe, there's a rider who did. For every what if, why not? Så det är då Nike som gjorde två stycken dokumentärfilmer om snowboardåkning när de behövde utöka sin närvaro i det segmentet. Och då kan man säga, men man kan alltid för allting i livet hitta på 10 ursäkter för varför det inte är applicerbart för en annonsör som jag jobbar med. Men jag tror att det här är fullt möjligt för alla annonsörer att också skapa dokumentärfilmer som annonser. Och den här annonsen är 48 minuter och 22 sekunder lång. Kört som Truvy. Det funkar jättebra. Så att där kan man också tänka då flexibelt med vilken typ av content som kan vara en annons eller inte funkar där. För att en 48 minuter och 22 sekunder lång dokumentär om snowboarding med att sända Nike överallt. Är det en annons? Ja, men det var det. Tyckte människor att den var fantastiskt? Absolut. Tittar de på den? Ja. Brydde de sig om att det var en annons? Nej. Inte alls. Så att det är ju det här att folk gillar bra content. De gillar inte annonser. Men ibland är det bra content att en annons. Och det är bra. Innan vi går vidare ska jag också bara säga det här. Eller avsluta den biten med varumärket som sådant. Jag tror att i princip alla annonsörer skulle kunna skriva ner det här är vad vi står för fundamentalt som företag. Vilka vi är. På ett papper. Ge det till sin kreativa byrå och säga kom tillbaka med tre sätt då ni uttrycker det här på ett oförväntat och extraordinärt sätt. Och inte mer mandatory än så. Och inte någon fix tidslinje. Jag menar, snacka om att man skulle låsa upp kraften hos den kreativa byrån att få göra det de faktiskt tycker är kul. Jag skulle i alla fall älska att få en sån brief om jag var på kreativ byrå. Det här är vad vi står för. Tre sätt, uttryck det som ni vill. Och jag menar, så enkelt kan man göra det. Det behöver inte vara svårare än så för att börja liksom utforska hur vi uttrycker vårt varumärke nu när vi har mycket mer flexibilitet i hur vi gör det.
Men låt säga då att vi hittade människor, vi gav dem valet att antingen fortsätta titta hela tiden. Vi är inte de som ska sätta stopp och säga, oh, by the way, vi har slut nu på videos och ja, du tycker om oss och så där, vi fortsätter titta, men tyvärr, vår konkurrent är där. Men utan vi ska inte sätta stopp för det, men de själva kan ju göra det. Så låt säga då att de personen i det här fallet som var intresserade av bolån, var sparkund hos SBAB, lämnade. För att, ja, men som i mitt fall, ofta fallet, mina två söner börjar bråka om någonting. Av alla leksaker så var det en som var viktigare än de andra. Då behöver jag lämna datorn och sådär, och sen börjar någonting annat. Sen när jag sätter mig framför datorn igen och söker på bolån, då är ju de personerna förhoppningsvis mer värda. Därför att de har uppenbarligen varit intresserade, de är kunder. De har tittat på en massa material från mig. Så att där har vi då som exempel remarketing för sök. Då man kan skapa en annons bara mot dem som är kunder och har sett de här videorna, till exempel. Och sen så kanske de då säger att jag vill ansöka om bolån, liksom, för nu har vi varit på tredje visningen och det känns nära. Liksom. Men det var någonting som inte övertygade dem, de är tillbaka igen, någonting avbröts. Och den här processen kan ju pågå väldigt länge i ekosystemet. Och därför är det så bra att ha ett ekosystem på plats hela tiden. För att sen säga att men nu slog jag till här. Och där kommer ju social media och Facebook och allt det in med full kraft och ger möjlighet och fantastiska möjligheter att få folk att uttrycka att nu har jag gjort den här resan, jag har researchat, jag valde det här därför att liksom, eller titta på det här erbjudandet eller vad det nu kan vara för någonting, så att det också kan få andra människor intresserade att börja komma in i det här ekosystemet och i loopen. Och när personen har gjort det, det här är typ den mest pedagogiska bild jag gjort i hela mitt liv, tror jag. Då går de från den positiva remarketinglistan till den negativa. Positiv till negativ. Det är det som jag tycker är bra med ett sånt ekosystem. Det är att startpunkten, den avgörs helt och fullt. Om det är nya kunder man är intresserad av, ja, men då ska man ha en negativ remarketinglista från existerande kunder. Och aldrig någon som visar en annons mot dem. Är det existerande kunder man är intresserad av, då har man en positiv remarketinglista. Så det är ju på något sätt vågskålen. Och det är därför jag sa i början att två saker som är så viktiga att veta. Hur många och om det är nya eller existerande kunder. För det kommer ju avgöra hela ingången i ekosystemet. Som sagt, jag har sagt att ni får se till att jag ska gå vidare fortare om allt redan är solklart. Men så det här är essensen. Liksom. Nu tog jag bankexemplet. Vi ska titta på resebranschen kort här alldeles strax för att visa i en snabbare takt hur skulle flowet funka där. Men tänk er liksom vad coolt det vore med en framtid om man som mediebyrå eller planerare kunde sitta med ett sånt ekosystem på sin skärm. Och när man dragged and dropped olika saker, så skedde liksom medieköpen, det autogenererades en dashboard som reflekterade just det och sådär. Så att det blev liksom hela upplevelsen mycket, mycket bättre. Om någon är intresserad av att starta ett företag med mig som gör den tjänsten, så är jag seriöst up for it. Men det tror vi liksom att det är det håll som branschen rör sig mot och som kommer bli en framtid mer och mer, att det kommer mer ad tech som hjälper att fokusera på liksom att hela tiden göra saker mycket, mycket bättre. Resebranschen som sagt, låt oss säga att det är fritidsresor. Återigen, bullen disclaimer. Men låt oss säga att det är fritidsresor och att de vill göra ett sånt här ekosystem för en destination. Kanske Göteborg, kanske inte, kanske Mexiko. Ja. Då börjar de med resebranschen. Det finns sjukt många aktörer. När man väl har köpt något från någon, då är det väldigt bekvämt att köpa från samma igen. Jag har min inloggning, jag vet att det funkar. Liksom så där. Så existerande kunder är ju även här inte oviktiga, utan rätt så viktiga. De vet vi vilka de är. Vi tar avstamp från existerande kunder. Vi ser till att när de söker på resor gällande Mexiko så finns vi med. Vi har en segmenterande annons som är liksom så att när det gäller Mexiko, så att tittar man på den, då är man verkligen i målgruppen. Och sen så kommer Lottis värld som berättar färggrant om allting sånt här briljant om Mexiko flera minuter. Kjell Bergqvist timmar med sina delfiner i Mexiko. Kul. Och liksom vi har någon Mexiko-film där som fortsätter. Och vi ger dem alltid möjligheten, nu har jag gjort en sjukt tacky mock-up här, men jag menar att gå vidare och säga att jag är redo, nu vill jag liksom köpa, eller jag vill
åtminstone se vad det här handlar om. Då går de vidare dit. När de har gjort det så får de uttrycka det här i sociala medier. Så det är liksom själva flowet när det går felfritt. Men det gör det ju aldrig, utan det är därför hela det här att alltid finnas där är så viktigt, för att folk går ut och det händer saker och man tittade på telefonen men man krockade liksom. Ja, jag behöver ligga 6 månader på sjukhus, sen kan jag komma tillbaks och så vidare och så vidare. Så det kan finnas mycket liksom som sätter käppar i hjulen. Så att det är sensen utav ekosystemet som sånt. Vi ska öppna upp för lite frågor på slutet, men så börja fundera på det redan nu. Hur gör jag då det här? Liksom? Okej, jag förstår att det är halvvettigt att ha en motor på plats under året som hela tiden åtminstone ger mig de lägst hängande frukterna. Folk som står och bankar på dörren till mitt företag. Jag släpper in dem först innan jag springer ifatt dem som säger så här la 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 och springer bort från mig. Utan jag börjar med att släppa in dem som står och bankar. Liksom. Hur gör jag då det här? Ja, men vi tror att 3 steg är viktiga att komma ihåg. Och det är det vi har sett fungerat med väldigt många annonsörer vid det här laget. Steg 1, sketcha ekosystemet. Det kan man göra tillsammans. Det kan man göra till en rolig grej. Det kan man ju åka iväg någonstans. Jag tycker om kajak. Det finns många öar i Stockholms skärgård. Kan man sketcha ett ekosystem tillsammans med annonsören. På något sätt säga att vilka assets har ni? Ja, men vi har en app som funkar bra. Coolt. Ja, men den platsar in här. Vi har en hemsida. Ja, ja, jättebra. Vår Facebook-sida är briljant. Fantastiskt. In här. Så att man sketchar ut ekosystemet hur det ser ut i steg 1. Och sen i steg 2 i mer eller mindre bara reflektera det här i en dashboard. Någonting som visar att så här många människor fångar vi upp i vår receptivitetsdammsugare. Ni måste hjälpa mig med ett bättre ord. Men så många människor fångar vi upp där. Liksom. Och de här länkarna funkar bra. Den där videon var kass. Och vår app av någon anledning funkar sämre nu än vad det gjorde förra månaden. Allting som ingår i ekosystemet reflekteras i en dashboard. Och idag så finns det företag som har som hobby och verksamhet att bara ta fram sådana här dashboards som är riktigt snygga, så du kan sitta som marknadschef med paddan hemma i soffan och titta på liksom hur saker går. Det är kul. Då kan man lägga tid på att leta insikter istället för att skaffa data. Och sen nummer 3, och det här är riktigt rocket science, när man bokar in en månadsmöte och så tittar man på det här tillsammans hela tiden. Hur går det? Och man tar beslut. Vad ska vi döda? Vad ska vi göra? Den här hade jag faktiskt inte tänkt på innan. Vad ska vi döda? Vänta. Vad ska vi döda? Vad ska vi göra? Döda? Göra? Annars glömmer jag bort det. Göra. Bra. Så att det är det man gör. Hur kan jag engagera Google i det här? Ja, men här kommer det då in. Vad vi kommer göra är att vi kommer att göra det lite lättare att engagera sig med oss genom att paketera våra tjänster lite tydligare. Vi är ju lite så här, ja men internet är stort liksom. Och sen, ja okej, vart tar jag därifrån? Jo men då paketerar vi tjänsterna och lite mer. Så den första kommer idag och det kommer att sen fyllas på allt eftersom. Så att ni kommer få med i en påse som ni får sen. Kommer ni få med lite, ja det ser ut så här, lite leaflets som innehåller den första tjänsten och beskrivningen av den. Och det är då ett hackathon kallar vi det. Återigen överanvänt ord. Öppna förslag. Men det här handlar ju om att ni kan boka in ett par timmar med ett multifunktionellt team från Google på vilken kund som helst och sketcha ut ett ekosystem eller göra någonting helt annat. Det är upp till er. Men jag menar, ekosystem är ju kul. Så låt oss göra det. Vi kan göra andra saker också. Men så att har ni någonting där ni vill ha ett par extra digitala ögon på utmaningen, då kan man boka in. Worst case scenario, ni förlorar 2 timmar av ert liv. Men vi har börjat jobba med life science, så det kan hända att ni får tillbaka dem ett sånt point. Men to be confirmed. Best case scenario, ni har en starkare plan. Och det är ju kul när man sen går vidare till annonsören. Och återigen, vi kommer skicka ut alla de här slidesen. Så om ni hinner först nu till nästa annonsör, då kan ni säga att kolla vad vi har gjort i ett ekosystem. Jag lovar inte säga någonting. Men i alla fall, boka in de 2 timmarna. För vem? Er? När som helst? Hur? Vi har tagit fram då hackathon-sc för Sverige. Så har ni norska kollegor, anno, precis, och @google.com för att boka in det. Ni får då 5 korta frågor som ni kan ge 5 korta svar på, eller så kan ni strunta i det. Och sen så kommer ni till mötet. Och så sitter vi 2 timmar och så kör vi
igenom det här och göra det tillsammans. Lätt liksom. Alltså, om ni är fundersamma, testa på en kund. Testa på en industri kanske och säg, vi tänker inte berätta vilken kund. Den här industrin. Coolt, då gör vi på den industrin. Fine. Börja någonstans. Så att det här är första produkten som kommer från oss. Efter det här så kommer det komma en insiktsprodukt. Det vill säga, okej, vi har fått en ny kund. Vi har inte jobbat så mycket med den branschen innan. Berätta allt ni vet om den branschen från ett perspektiv. Ja, varför inte liksom? Det kan ju inte skada, åtminstone. Så att tanken är att försöka göra det här lätt. Så att vad jag liksom gärna vill att folk tar med sig idag, det är just det här att fundera på hur, för var och en av de annonsörer jag jobbar med, hur ser jag till att de kontinuerligt engagerar sig i de människor som står, som faktiskt säger att jag vill veta mer liksom. Och det handlar om mycket mer än bara finnas på Google sök. Mycket, mycket, mycket mer. Så att, men hur gör jag det här? Och ser jag till att min annonsör får ut maximalt värde från marknaden genom att göra det här? Två, hur ser jag till produktionen av content? Och det gäller ju då de som representerar mer kreativa eller produktionsbyråer här inne. Just där att, hur gör jag det här? Därför att ta O2 som exempel. 1163 videos. Alltså, det här är en provocerande fråga, men vad tror ni de har betalat per video? Alltså, det är inte en tv-produktion alla Zlatan, utan det är någonting helt annat. Och vi tror att alla produktionsbolag eller kreativbyråer har ett jättebra möjlighet att på något sätt ha olika spår, där man säger, det här är vårt hygienfaktorspår, där vi hjälper er att hitta en brand manager eller en produktchef eller vad sjutton som helst som har det här lilla extra. Och sen så säger vi till Google, gå och spring och hämta de största frågorna i vår kategori och kom tillbaka med dem. Ja, då springer vi och hämtar dem och kommer tillbaka med dem. Och sen så kör vi igenom. Vi hade faktiskt en av de stora nordiska annonsörerna vi jobbar med. Den marknadschefen, han bad oss ta fram de här frågorna. Vi listade dem. I den kategorin var det 30 stycken. Han hade ett team på ungefär 10 personer, så varje person fick 3 frågor var. Och sen så tog de in den kreativa byrån en hel dag på kontoret, och så fick varje person förbereda sitt svar, och så spelade de in alla svaren på en dag och sen ut där och kopplade ihop det med folks frågor. Men att vara flexibla i produktionen. Och sen, hur kan jag partnera upp med Google? Ja, via Hackathon, och det får ni med härifrån sen. Så att om jag liksom sammanfattar vad tror jag är essensen av hur man kan angripa industrin idag. Två saker. Att det har aldrig varit viktigare att vara tydlig med vem man är. Och det har aldrig varit viktigare med att vara väldigt flexibel i hur man uttrycker det. Utifrån vad människor vill ha. Så att vi behöver inte gissa tack vare IP-baserad media. Utan vi kan låta människor berätta för oss. Och det är ju det sköna. För att tänk om det hade varit så på alla prov i skolan liksom. Då hade det varit någonting helt annat. Innan vi går in på den här biten så tänkte jag öppna upp för om det är några spontana frågor och funderingar. Vi kan också så att säga chitchat efteråt. Men om det är någonting spontant. Och det är därför jag gillar den här publiken. För ni är så intelligenta. Det här är liksom så här, ja men vadå, kom igen. Det där har jag förstått. Det kommer du se på alla mina kunder imorgon. Vad ska jag göra nästa dag? Så att det här är då Chromecast, som är en ny produkt från oss. Vi ger oss in mer och mer i hårdvarubranschen också, som inte är en hemlighet. Och det ligger en sån och väntar på alla i den här påsen med leafletten tillbaka. Anledningen till varför vi gör såna här saker, det är ju för att vi vill i allt vi gör ta människors perspektiv. Att vad människor är ute efter. Och idag så kunde inte personer bry sig mindre om vad de tittar på var, så länge det är vad de vill se. Så att jag vill se det här. Okej, var närmast till hands, vart kan jag titta på det? Telefonen, paddan, datorn, det spelar ingen roll. Så att det här är ju ett av många steg vi tar för att smacka ihop alltihop, för att uttala sig väldigt strategiskt och se till att människor kan göra precis vad de vill, när de vill, hur som helst. Så det är första steget. Och
Jag tänkte att vi skulle avsluta med en video som, jag vet inte om ni kanske har sett den förut också, men jag tycker att den här lite grann sammanfattar känslan att ta med sig härifrån. Inte bara de här tre stegen, men känslan att ta med sig härifrån. Som sagt, ni kanske har sett den. Vissa saker är kul att se flera gånger. I used to be a cat. Every day the same. I'd be aloof till lunch. Then coldly indifferent after. To me, everything was just meh. Then it hit me. Why be so cat? Why not be a bit more dog? I mean, look at the world today. It's amazing. Running, amazing. Chasing cars, amazing. Sticks, amazing. Carpe diem. It means grab the frisbee. Maybe we should all be a bit more dog. Be more dog. Start now at bemoredog.com. O2. Tack så mycket.